väg efter. Ja. Här blir inte vägen rak. Ja. Den står ju liksom inte... Man ska svänga precis. Ja. Ja, men här blir det inte rak. Här kommer vi snett. Nej, ja. Och jävlar havet vad högt det var. Här blir det rak. Ja, men om du tittade på vart hon hade bogen någonstans. Det var ingen bra sväng. Där. Sitt och driv. Sitt och driv. Bra. Mot vägen. Vägen. Bra. Han är duktig. Hitta hindret. Sitt och driv. Sitt och driv. Inte för mycket. Bra. Du tyckte ni får vara läskig med Charlie. Bara sväng där. Sitt tillbaka. Sitt tillbaka. Sitt tillbaka. Bra. Det är bara vägen, vägen. Bra. Vrid där, vrid. Ja. Och nu sitter vi och driver. Sitt, lugnt. Bra, jättefint. Duktig Charlie. Hitta hindret. Det har inte gått så mycket fortare. Och nu tänker du på att sitta. Sitta. Sträck på dig. Och sitta driv. Bra!